stockholmare som står och lyssnar här på oss. Ni har fått lite information om varför vi alla har samlats här idag. Det är nämligen så att det urgamla uiguriska folket i den östra Turkestan inom Kina är idag utsatt för en total assimilationspolitik av den kinesiska regimen. Den assimilationspolitiken är absolut emot alla mänskliga rättigheter accepterade av FN och alla länder och som till och med själva Kina har skrivit under. Vad är det som idag som är vår plikt som svenska medborgare? Kan vi hålla tyst om det? Kan vi blunda för det? Människor, våra uiguriska bröder, våra medmänniskor dödas varje dag. De är fråntagna rätten att prata på det uiguriska språket. De är fråntagna rätten att ha kulturella aktiviteter. De är fråntagna rätten att visa deras nationell etniska identitet. De assimileras mer och mer för varje dag. Och alla som står upp och säger att den är uigur och vill göra någonting för sitt folk bara antingen avrättas, fängslas eller så stämplas de med helt falska grova brott. Sverige som värnar om demokrati, Sverige som är ett land, ett idealland som alla folk runt om i världen ser upp till. Är det verkligen acceptabelt att Sverige håller tyst om det? Om det uiguriska folkets situation, tragiska situation i Kina, det som kinesiska regimen gör mot det oskyldiga civila uiguriska folket. Nej, vi får inte hålla tyst om det. Vi får inte blunda för det. Vi verkligen som svenska uigurer och alla som svenska azerbajdzjaner som stödjer det uiguriska folkets civila kamp vill vända oss till vår svenska regering. Snälla, ekonomiska förbindelser får inte komma före mänskliga rättigheter. Människans liv har det absolut högsta värde. Människans liv kan inte stå under några ekonomiska förbindelser. Och det är vad vi förväntar oss att även Sverige ska göra. Att vår statsminister Fredrik Reinfeldt, när han möter de kinesiska diplomater, vi verkligen vill att han står för demokrati, för mänskliga rättigheter och han verkligen yttrar det svenska folket och det svenska uigurer, svenska azerbajdzjaners vilja att kinesiska regimen inte får göra så här mot det civila uiguriska folket. För det är nämligen absolut oacceptabelt. Det är människans plikt. Oavsett vad man har för religion, man är kristen, muslim, man är jude, man är ateist, eller vad man har för ideologi, man är kommunist, socialist, man är moderat. Det spelar absolut ingen roll vad man har för tro, vad man har för religion. Och det spelar absolut ingen roll vad man har för etnisk tillhörighet. Är man tysk, är man fransman, är man svensk, är man arab, är man uigur, det ska inte spela någon roll. Alla människor är lika värda. Vi är lika födda och vi betraktar och behandlas lika. Sverige är ett idealt land. Och alla folk ser upp till vårt system som vi har i det här landet. Det humanistiska systemet, det humanistiska statssystemet. Så det är därför som vi förväntar att våra ledamöter, riksdagsledamöter, våra regeringsrepresentanter med ledning av Fredrik Reinfeldt, även oppositionspartiernas ledare, vare sig Mona Sahlin eller Miljöpartiet eller vem som helst, att de står för mänskliga rättigheter, att de försvarar det uiguriska, civila, oskyldiga uiguriska folkets kamp. Vi från Sydazerbajdzjanska kongressen är här idag för att stödja våra uiguriska medmänniskor. Vi känner medlidande med er, vi stödjer er. För att även sydazerbajdzjaner som är på 30 miljoner i Iran utsatta för precis samma assimilationspolitik i Iran. Våra sydazerbajdzjaner i Iran avrättas av den iranska diktatoriska regimen. De är fråntagna sin rätt att prata på modersmålet, att få undervisning på modersmålet och att ha all form av kulturell verksamhet. Både uiguriska och sydazerbajdzjanska folken, de är utsatta för den iranska och kinesiska regimens totala och absoluta assimilationspolitik. Så, vi förväntar oss av vår svenska, både folket, oppositionspartiets ledarna, alla som påstår sig vara humanist, att stödja
folkets civila kamp. Påstår vi oss vara feminister, då får vi inte vara tysta. Vi får inte blunda för det här. Så kom med och stöd det uiguriska folkets civila kamp. I dagens läge, om kinesiska regimen inte backar, om de fortsätter att döda våra uiguriska bröder, då är uiguriska folkets, den östra Turkestans nationella suveränitet ett måste. Då blir den nationella självständigheten ett måste. Vill inte Kina det här, då får de backa. Då får de sluta döda oskyldiga människor. Vi som svenska azerbajdzjaner och även svenska uigurer verkligen hoppas att vår svenska regering kommer att ta hand om oss. De kommer att lyssna på oss. Snart är det val och det är vi som kommer att gå ut och rösta. Tack. Tack på det. Sverige agera! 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 Rädda uigurer! Rädda uigurer! Rädda uigurer! Rädda uigurer! Rädda mammor! Rädda mammor! Rädda mammor! Rädda mammor! Rädda kvinnor! Rädda kvinnor! Rädda kvinnor! Rädda kvinnor! Rädda barn! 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 Sverige agera! Sverige agera! Uygurlar erkinlik! Uygurlar azatlık! Erkinlik! Azatlık! Erkinlik! Azatlık! Erkinlik! Azatlık! Radda Uygurlar! Radda Uygurlar! Radda Uygurlar! Sverige agera! Sverige agera! Sverige agera! Sverige agera! Sverige agera!